Vart är MyPlayer? Snälla svara, jag längtar efter legenden Gugge. Kommer du göra en MyPlayer på FIFA 17? Kan du inte börja göra MyPlayer igen? MyPlayer, gör Christian. När kommer karriärläget? Var är MyPlayer på FIFA 17? Okej, stopp, dricker. Du är bäst, Gugge. Ja, tack så mycket. Nej, men helt ärligt, jag har sagt att ni ska få MyPlayer på FIFA 17. Och det är just vad den här videon handlar om. Det här är alltså MyPlayer på FIFA 17. Jag hoppas ni är lika taggade som mig. Kör vi! Mina damer och herrar, kommer ni få det ni har väntat på så pass länge. MyPlayer är tillbaka, FIFA 17. Vi ska återskapa Christian igen. Vi kör det gamla vanliga IFK Göteborg, bara för jag är från Göteborg. Och det är mitt favoritlag i Allsvenskan, även om jag kan ingenting om Allsvenskan. I'm sorry för det. Det är mycket roligare att spela Europa League. Och vi lottade lagen och vi hamnar i grupp E med Zenit, Nice och Rapid. Det är tråkigt att man inte kan importera typ sin spelare från FIFA 16. Det hade varit något. Vi kör alltid nummer 11, för det är vad vi alltid kör med. Så kör vi min riktiga födelsedag, 24 december, för er som inte visste. Vi kör på det här, straight receding. Det liknar lite mitt hår i verkligheten. Inte som jag har nu då, men när jag fixar det i alla fall. Ja, jag kunde inte få honom att likna mer mig än det här. Så vi kör på det här bara, whatever. Vi kör så här alltså, center forward finisher. Eftersom vi skapar mig så tar vi mina riktiga värden. Jag är ungefär 1,80, så 5'11". Jag väger 67 kilo, så 147 pounds. Och så body type, man kan välja mellan lean och average. Det kommer inte ändra någonting, utan det är bara liksom utseendemässigt. Jag är ganska smal, så vi kör på lean så här, och så högerfotar. Christian är alltså tillbaka i IFK Göteborg. Är ni taggade på serien får ni jättegärna lämna en like. Jag uppskattar det och jag förväntar mig att vi kanske slår ungefär 200 likes. Ska vi se om vi kan klara det? 200 likes på den här första MyPlayer-episoden. Om ni undrar så kör vi på World Class. Är det för lätt så ändrar vi. Och det är helt upp till er såklart om ni vill att jag ska ändra. Som vanligt så tittar vi på laget som Christian alltid spelar för. Och kommer ni ihåg Storhuvud, för er som har sett FIFA 16 MyPlayer? Ni vet vem Storhuvud är. Där har vi Christian, 1871 rated. Vi kollar hans stats. Ni kan pausa om ni vill. Jag kommer inte gå igenom dem mer än så här. Så kan ni se lite. Ja, två stjärnor bara. Skill moves och vänsterfot. Ska vi se Tobias Hussein. Var har vi han? Storhuvud. Vi letar efter Storhuvud. Vänta, för jag glömde se Tobias Hussein. Han är 72 rated. Så han är mer än Christian. Men då kanske vi vill satsa på Christian ändå, som är en ung bra anfallare. Där har vi han, Mikael Boman Storhuvud. Välkommen tillbaka, kul att se dig. Dalin, Martin Smedberg, bla bla bla. Vi vill se om det finns några anfallare som kan hota Christian. Verkar inte så. Jag kommer inte visa när jag tränar, och jag kommer inte ha lust, tror jag, att spela träningarna. Så jag kommer bara simulera och jag kommer skippa det. Ni kanske får se det första gången här, men jag kommer annars skippa det, bara så att ni vet. Jag är så sugen på att spela, kom igen. Det är alltså Christian och Boman på topp. Det är Christian och Storhuvud, de är återförenade. Det ska bli kul. Då kör vi, mina damer och herrar. IFK Göteborg mot Rizespor. I alla fall första MyPlayer-matchen. Och första matchen för Christian i denna MyPlayer-serien på FIFA 17. Då får vi se om det är lika tråkigt att spela med datorn som det alltid har varit. Datorn brukar vara riktigt konstig när man spelar med en spelare på spelarkarriär. Blir det riktigt tråkigt så kommer jag spela med hela laget. Men det är helt upp till er. Vad tycker ni är bäst? Jag tänkte bara att vi provar den här episoden lite. Just det, jag måste välja skor och sånt. Det får jag väl göra sen. Passa här. Vi lägger in den där. Boman! Oh, synd. Första passen från Christian till Boman. Ja då, Christian, jag ska skjuta. Måste skjuta. Ah, synd. Va? Nej. Det där var ju inte alls bra. Vilket kontringsläge. Nej, nej, nej. Kom igen, IFK Göteborg, försvara det här. Släpp inte in någonting. Alltså, han var nära på en byss. Jag tycker datorn spelar bra. Alltså, jag behöver inte be om passen, så passar de mig ändå. Det gillar jag faktiskt. Det känns som om det är verkligen MyPlayer. Jag kommer ihåg på FIFA 16 och 15 och så här. Man var tvungen att liksom ropa på bollen hela tiden. Det är tråkigt. Det känns som om man styr hela laget då. Kolla vad fint spelat. Ska vi prova längst bort där? Åh, han når den. Han klarar av. Det är min spelare. Mycket bra pass. Får tillbaka den. Där får han. Och så lägg till mig.
Ah, kunde lagt den så snett ut till mig. Kunde skjutit den. Datorn spelar bra, jag tycker väldigt mycket om detta. Jag lovar det är Frostbite som har fixat till. De bara, EA, ni får ta och fixa till ert spel nu. Här, mitten, så ja. Boman! Boman! Kom igen, Boman! Gör någonting, Boman! Stor huvud! Använd ditt huvud lite. Ja, kör vi. Ja, ej domaren, frispark. Jag var helt fri där, genom rött kort egentligen. Man fäller inte Christian. Ja, där är första halvlek över. Det var en bra halvlek, jag var väldigt nöjd med den. Men inga mål än så länge och inga farliga chanser riktigt. Så ja, mycket bra spel. Och det är direkt skott på Christian. Ah, vi träffar ribba. Vilket skott, jag trodde aldrig den skulle bli så bra med vänstern. Alltså jag är för taggad, jag tror jag skriker lite för mycket. Så ja, bra, Hussein. Vilken pass från Hussein och vilket anfall av IFK Göteborg. Christian är fri, Christian får den. Och så lägger vi ut den där. Och sen får vi tillbaka den kanske. Hepp, det var en dålig pass. Och då bad call for pass. Det var han som gjorde en dålig pass, jag var helt fri. Matchen tar slut, 90 minuter har gått. Och det är ingen som kommer ut som vinnare. Men jag vet inte vad det här är för match, om det är någon cupmatch eller så i början av säsongen, jag vet inte. Här, vi ska ta och se den här igen. Ska vi se, här kommer Christian med vänstern. Tvåstjärnig weakfoot. Titta på den. Åh, det där kunde varit ett drömmål för Christian, vilken start. Det här är vad vi spelar, European International Cup. Jag tror det är bara någon cupmatch i början av säsongen. Så ja, vi har ett poäng eftersom det blev 1-1. Nej, förlåt, 0-0 i vår senaste match. Ja, oh, vad ska vi välja för skor? Det är klart det ska bli Nike. Jag älskar Nike. Var är Nike? Kan man köra dessa? Nike Hyper Venom Phantom 2. Vi kör på det. Gula skor. Jag kommer alltså inte göra en lång första episod. Det kommer vara ganska kort. Men jag vill se hur responsen är på den här serien. Så om ni tycker om och är taggade för den här serien, får ni jättegärna lämna en like så att jag ser att ni tycker om det. Skriv någonting i kommentarerna att ni är taggade eller så, så att jag kan läsa vad ni tycker och känner inför den här serien. Sen vill jag bara prata om upplägget för MyPlayer. Jag kommer inte kunna göra veckovis uppladdning som jag har gjort på de tidigare FIFAs. Men det jag har planerat är att vi gör istället längre episoder som de är alltså minst 15 minuter, de kanske sträcker sig till 20-25 minuter. Så blir det mycket roligare för er att det inte tar för lång tid för att bara se kanske 6 minuter MyPlayer, så kan ni se en mycket längre episod istället. Sen vill jag också säga, är det så att ni har någon idé på hur ni kan göra den här MyPlayer-serien mycket bättre, så får ni jättegärna skriva det på kommentarerna på denna videon, så kommer jag att läsa det absolut. Och är det något som låter väldigt bra så kommer jag ta det och säkert läsa upp er kommentar till nästa episod. Jag hoppas ni alltså taggar er för den serien. Droppa en like och skriv någon kommentar angående serien, så hoppas jag att vi ses i episod 2 av MyPlayer. Arigato allihopa.